Och någonting som är jävligt bra är att nu är jag frisk. Oj. Äntligen. Det har gått en död tidsram alltså. Ja, men precis. Men då får vi se om Namba är sjuk nästa stream. Kanske det. Jag menar, vi alla kommer bli få båtaids efter vi åkt båt, så att... Ja, just det. Jag kommer 100% bli sjuk. Lunginflammation igen. Ja, halsfluss fick jag. Ja. Men det fick inte jag. Är ni så att varje gång ni träffar nytt folk så blir ni sjuka? Nej. Alltså, jag har blivit nu på scenen i mina äldre dagar. Jag var ju inte sjuk när jag var hos dig senast. Jag var inte dugg. Nej, men det är ju inte nytt. Ja, men alltså det är typ nytt. För nej, typ men alltså när jag var på när gurkan fyllde år. Då var det ju jättesjuk efter. Sen jag blev sjuk efter DH. Namba ska inte bli dagens fröken, hör jag. Så det... Nej. Har du varit döende på en gång? Jag tycker vi sprätter den här jäveln. Ska vi öppna den? Liksom... Har du lust att introducera lyssnarna för vad som avsnittet handlar om? Eller? Det är väl Daniels tur. Ja, det kanske är. Va? Är det? Ja. Får jag göra saker? Okej. Okay. Sätter Daniel i arbetet. Dagens avsnitt, dricka öl. Gott. Mm. Dansk foto. Ja, nu har inte du med bild. Utanför bild. Jävlar utanför bild också. Där har vi den. Perfekt. Snyggt. Åh, fin burk. Daniel, vad är för anledningen att vi kör dansk foto? Ja, för att Filip hade den kloka idén att ta öl runt om i Norden. Nej, vi ska världen runt. Ja, men du ville börja med Norden. Vi börjar i Sverige, så vi använder som ett typ rutnät, vi sprider ut oss liksom. Ja, de senaste två var ju bara svensk. Ja, men det är bara för att de ska lära känna oss liksom. Ja, just det. Sure. Som svenskar liksom, eller vad menar du? Ja. Okej, okay. Sure. Ah, ja. Nej men kul. Mm. Så får vi lite mer bild över öl och sånt där. Nu är ju dansk fadöl ingen superöl, men det är ju dansk öl. Så det är liksom... Jag vet inte varför den är dansk. Den är nog gjord där, tror jag. Ah, det är därför det står dansk fadöl. Vad fan snackar du om? Vad menar du? Jag vet inte varför dansk fadöl är dansk. Nej, har du läst på den här? Bryggd i Sverige enligt danskt recept. Varför är danskar dansk för? Så vi dricker inte ens dansk öl. Det är ju svensk öl. Redan första avsnittet, jorden runt. Gå till helvete. Precis, vi vill köra jorden runt i Sverige. Här har vi en amerikansk öl som är... Den är gjord i Timrå. Den var okay. Skål på er. Ja, skål. Den var helt okej faktiskt. Den smakar inte så mycket, men... Daniel, höp öl mot kameran. Alltså, din och min ser inte lika dan ut. Men vad fan? Så. Nej, men... Så. Hur går det? Alltså, han ser ut som typ mousserande vin. Min ser ut som lite öl i alla fall. Din är mörkare än min också. Ja. Oh. Men vi har min ju olika kamerorna. Olika ljus. Ja. Blir... För jag har köpt tre olika danskvader. Ja. Ja, men det är det de har. Dansrecept, det är aldrig samma. Det är så att bli lite olika och knäppt lite då och då. Liksom. Alltså, den här ölen smakar ingenting. Nej. Väldigt lite. Ja, och jag såg att det var 5% så att det är... Ja, men danskar är lite vek, så det är liksom... Igen, gjorde Sverige. Men det är dansrecept. Ja. Ja. Ja, men det är fortfarande Coca-Cola görs i Sverige, men det är liksom Coca-Colist recept. Coca-Colist, ja. Ja. Från USA. Hur blev det? Ja. Wille Bill. Precis. Ja, men vad har ni på hjärtat då? Hur har veckan varit? Alltså, jag är fortfarande semester och jag har inte gjort ett shit. Mm. Ja. Det är min sista semestervecka nu, så jag är lite misär. Funderar på gråtrunka. Är det dags? Oh. Ska vi ta 5 så kan vi börja fortsätta sen, eller? Ja. Lägg in en klipp. Namba, vi kan nog komma på något i 5 minuter, så det är lugnt. Kommer tillbaka helt svettig. Hej alla barn, är det barnprogram. Oj. Nu ska vi se vad farbror Daniel tar fram. Lite mer gråtrunk och en ny öl, så har vi ett nytt jävla bröl.
Den där har han tänkt på hela veckan. Jag kan slå vad om det. Det kommer nu när vi, det kommer nu när du frågar efter vad han gjort i veckan. Han har ju skrivit musik. Och skicka en sen ska lite finurlig. Jag remixar den sen. Ja, schysst. Nej, jag kan, det här är ingen favoritöl. Gud, nej. Nej, eller, det är inte den man köper igen. Nej, den är vekast hittills faktiskt. Krossan kanske är bättre. Jesus Christ. Den, ja, den får det faktiskt. Ja, men grossödlan. Den smakar ju i alla fall något. Den här, alltså den smakar ingenting. Den här smakar ju en dålig eftersmak. Ja. Lite avslagen. Ja, men typ. Slatten. Ja, och jag som du har köpt professionella glas, det går inte heller bra. Jag tror att mina glas är gjorda av ett proffs också. Nej, för att du inte är professionell. Oh. Fan, är det där? det var en kniv. Jag tror det var en penna först. Kan inte visa kniven med äggen emot. Pennan är mäktigare än svärdet. Det beror på vad man ska göra. Ska man skriva? Absolut. Ska man tälja en oxe? Nej. Ja, att vara diplomat. Beror på. Ja, jo. Som diplomat får man ju, det beror på vad man vill, men man kan ju få jobbet klart bättre med en kniv. Beroende på målet. Jo. Men du är jobbet lite mer permanent också. Ja, men jag menar, det är som att skriva med bläck istället för bly. Ätsch. Det är bara bly rakt av. Jag har fortfarande från när jag gick i tidigt högstadie en penna som jag beslagen med. Nej, jag fann det i handflatan. Du som försöker så här, läsa din egen framtid på handflatan. Ja, det ser inte bra ut. Jag hittar ingenting i mina händer. Mina händer var tom. Men, Banan, du då? Hur har din vecka sett ut? Eller två? Jag har inte gjort så mycket. Jag har ätit mat och druckit öl. Jag har druckit lite turbogroggar. Jag har sett mycket vid datorn. Jag har laddat ner Red Dead Redemption 2 igen. Så jag börjar om det. Är det värt eller? Ska man spela? Ja, det är det. Och speciellt, jag såg vad priset kostar. Det var priset kostar. Det kostar typ 200 kronor idag. Och det är lätt värt. Okej. Okay. Jag menar, det är väl några år gammalt nu? 18, 19. Nej. Ja. Är det äldre? Alltså det kom 18, 19. Ja. Jag tror med att det är 18-19 år gammalt. Ja, nej för helvete. Jag är sjuk i huvudet. Typ det bästa grafikspelet som finns just nu. Tidigt 2000. Det är gjort på Nintendo-motorn. Ja, precis. Nej, men precis. Jag har inte gjort så mycket heller. Jag försöker tänka jag minns inte vad jag gjorde förra veckan. Nej, allting har bara flyttat på. Ja. Gjort musik. Jag har typ inte streamat. Jag var på brädspelskväll. Såna grejer, vanliga liksom. Jag blev utmanad på bowling. Och som Snake Road så vann jag. Okej. Okay. Daniel och jag har ju varit på mycket bowling, eller hur? Nej. Bowling är kul dock, jag vinner jämt. Inte som Snake Road. För jag var inte med. Men annars hade jag vunnit. Du tror det? Nej, det skulle du inte, för jag har prövat de där tävlingarna på dig. Det gick åt helvete för. Ja, men det var quiz, okej, okay, fuck you. Och du var typ där det gick åt helvete för oss också. Mm. Och alla andra. Nej, men vi vann ju båda quizen. Ja, nej, det gjorde inte vi. För att ni vann. Ja, precis. Här är inga jävla... Jag har inte kollat på tecknad film. Jag kan ingenting om sånt. Du... Oh my god. Jag tänker inte ta det här igen. Nej, det ska vi spendera en hel till. Alltså en hel jävla podcast igen och prata om... Jag kan prata om min vinst. Missförstå mig. Det har du ju redan gjort 6 gånger, för helvete. Ja, vi är inne på 7:e nu i alla fall. Så det... det här är avsnitt 3. Så det är 3:e gången. Nej, nu håller grannen på att börja borra här. Okej, låt han. Hörs det? Inte. Nej. Skrik tillbaka. Känns. Men jag ska borra tillbaks nu, jävlar. Ja, visa var borren ska stå. Men det bara första avsnittet så nämnde du det väl typ 3 gånger, så att ja, men
Vem håller räkningen? Ja. Eller har ni? Ja, vi måste göra det för att kunna stå ut med ett. Ska en anslagstavla bredvid här bara... Ja, dra så här, riva in i bänken. Hur många gånger jag nämner Snake Road att jag vann. Varför heter det Snake Road? För att inte outa, men gatan som det spelas på heter Ormvägen. Det var så coolt. Det är inte mer avancerat än så. Nej. Det är så simpelt är det. Ja. Men nu när vi, vad har ni för åsikter om danskar? Oj. Ja. Jag har typ inga. Alltså jag är har nödvändig, ju, alltså, onödig. Alltså jag har, hur ska man säga, all så här kul för memes. Haha, fuck you, Danmark. Ja, men jag känner typ inga danska. Alltså, av Danmark och Norge i alla fall, då är ju, det var Norden i sig, Danmark är nästan danska. Tänk på vad du säger nu, för jag har norskt i mig, så att... Ja, men norska kan jag ju förstå relativt, om det inte är dialekt i det. Ja, du tänker språk. Ja, jag tror du menar alltså, såhär, och, som person, och nu fick ni... är bra eller dåliga. Ja, nu fick ni också höra att Namba har norsk i sig just nu. Så det... Ja, jag har en liten norrman på... som ligger, sitter här i stolen. Ja, så snart kommer Torbjörn fram. Jag har finsk inte tidigare. Använda samma namn som såhär, familj. Det blir, ja, skitsamma. Jag vet inte vad någon familj heter. Nej, din. Nej. Snorje är ju klassiker med dubbelnamn. Såna här dubbelnamn som typ inte går ihop heller. För oss. Ja. Typ Tordmåna. Torvald Gunnar typ eller något sånt. Sånt är ju coolt. Det är riktigt off. Ja, men... Ja, men varför? Hette inte börja tänka på dubbelnamn. Vad heter det? Den enda människan i Nalle Puh, Kristoffer Robin. Ja, just det. Där snackar vi dubbelnamn av klass. Eller så heter han Robin efternamn. Jag har aldrig förstått grejen med dubbelnamn överhuvudtaget. Det har väl med så här familjearv att göra. Heter din pappa Åke så typ, och döper om dig till typ Sten och så vill de att du ska ha kvar, så är det Sten Åke liksom. Jo, men då har man ju för- och mellannamn. Förnamn, ja. Ja. Ja, tilltalsnamnet är ett dubbelnamn. Japp. Ja. Har jag inte förstått. Men jag tror också att vi gör det till dubbelnamn. Det är ett enkelt namn, men eftersom man kan dela på det så blir det dubbelnamn. Mm. Ja, men det är skillnad på mellannamn och dubbelnamn också, så det är liksom... Nej, men det jag menar är att, alltså, vi tar ett exempel. Anfrid. Ann är ett namn, Frid är ett namn. Jag gillar att du kollar runt i lägenheten. Finns en Anfrid eller något? Nej, men det är så jag tänker. Är Frid ett namn? Jo, ja, det kan man veta. Okej. Alla säger om det någon kommer och någonsin lyssnar bara, jag har ett namn. Det är ett riktigt namn. Ja, jag tror på dig då. Jag lovar. Alltså, om det är någon som heter Frid, skriv i kommentar. Säg att jag är dum i huvudet. Ska Frid säga att Frid är dum i huvudet eller att du är dum i huvudet? Ja. Ja, nej, jag håller med. Fridfullt. Ja. Mm. Du låg otroligt så stolt och drack. Ja. Det var ett bra skämt. Ja, det är... Har du tänkt på det hela veckan, eller? Bitch. Fan! Oh, någon nämner Frid. Nu har min plan gått ner. Jag säga fridfull. Yes, okej. Okay. Nu får jag folk att säga Frid. Hörrni, har du tänkt på det här med dubbelnamn? Ja, det är en bra endgame då i så fall. Ja, det är nog jävligt planerat att få en annan person att börja med det också. Ja, ja, men det är smart. Det är ju aldrig du. En smart? Nej, du eller ja, nej, du har inte så många smart. Hur många smart har du? Då har du ju 5 värdighet. Nej, 4 värdighet. Tog jag bort det. Jag har nog 2 smart ibland. Okej. Utveckla. En på fritiden och en har inte fritid.
Okej. Men används de smarten på olika sätt? Det vet jag inte. Jag har inte tre smart, så jag kan inte koppla ihop det. När jag säger utveckla, då är det enklare om det inte gör att jag får mer frågor. Vad fan menar du med fritid och inte fri? Vad är skillnaden på de smarta? Beror väl på, alltså man, du kan ju vara smart i hemmet och smart på jobbet. Försöker du bara försöka inte säga street smart nu? Nej. Det har vi lämnat street bakom smart, oss. Street smart. Han är jobbsmart och hemmasmart. Men däremellan. Dum. Som fan. Ja. Dummare än tåget. På väg hem från jobbet och till jobbet. Det är liksom kört på den resan. Ja, vi har ju sett de här elskoterresorna så att vet ungefär. Han är förvånansvärt bra på elskoter dock. Ja, bara bryter reben en gång. Okej, never mind, jag tar tillbaks det. Men det kommer du väl ihåg, Dan? Minns det. Ja, det var ju när jag hade en egen sån där som jag vann på Telia när jag jobbade där. Och den var ju så alltså det var inga, vad heter det, inre bromsar på den. Så den kunde gå hur jävla fort som helst. Så den blåste ju upp 40 km i timmen. Och de där däcken är inte gjort för 40 km i timmen. Nej. Det är fan livsfarligt. Så att jag låg väl i 40 blås ungefär hela tiden. Och det var av någon anledning, och det hade jag tur, att jag bromsade in och hamnade kanske på 30 för det var någon rak sträcka eller något sånt. Jag vet inte om jag skulle åka upp lite upp för eller över någon vägkant. Ja, det är då man bromsar in. Och då mitt däck bara vluff. Jag flyger typ 2 meter som Superman och landar på bröstkorgen. Så bara... Och så stannade det någon bil och så typ var det en snubbe som klev ut och bara, allting bra, har du brutit någonting? Bara, nej, jag är nog fine, hela jag blöder. Jag har typ skrapsår i pannan, benen är typ helt nerblodade. Jag bara, jag måste bara ner och köpa groggvirke. Så jag hoppade på den jävla skiten igen och så åkte jag och köpte groggvirke. Kom in på 7-Eleven helt nerblodad. Hon som står där, bara, vad har hänt? Jag rabblar. Ja, nej, jag förstår, precis. Vad är som när jag klev in på DH? Ja. Nu hade inte så mycket blod, det var bara lite på här. Men. Eller ja, här, armbågen. Ja, jag fick det låta som att jag blödde som en stucken gris. Det var det ju absolut. Alltså, det var ju skrapsårsblödande, så det var ju inte liksom punkterat någonstans. Nej, men du bröt ju revbenen. Ja, det är 2 stycken bara. Jag har ju fler. Ja, det är bara att byta ut dem. Ja. Oh. Och jag kom in på jobbet typ alltså på måndagen efter helgen där då. Alltså jag gick runt som typ Quasimodo eller Uncle Fester eller någonting. Gör det vanligtvis. För er som inte kollar så flödde fram en kniv i bild. Får du lugna ner dig? Jag ska hämta en till, kan du prova att lägga dem typ i närheten så du slipper gå. Så just som jag gick mot mig. Det var ganska coolt. Men ja. Ge mig 15 minuter ska vi se. Men, då hinner jag ju gråtrycka 3 gånger. Ja, vad ska du göra? Åka elskoter? Ja. Kommer du inte hit med? Kommer fram till det helt blodig och 2 brutna revben. Här mitt ute ingenstans. Nu jävla Daniel, ska du få smaka på andra sylt. Andra sylt. Det här med ordspråk är inte din grej, man. Nej. Kort sammanfattat din historia. Du använder inte mycket smart, lite natural selection i det. Min telefon vill att jag ska köra hem. Nu? Ja, när man säger, du vet, ibland kan man få lite notifikationer från appar. Den skickar notifikation från min Waze, GPS-bilappen. Kör hem. Starta navigering hem med Waze. Hörrni, jag är hemma. Måste åka hem alltså, vad fan. Det går inte, vi har ju podd idag. Ja, sorry. Jag ska åka hem. Ja, lös det. Min favorit är Google Maps som spionerar på en. Det här gjorde du den här månaden. Du var på hemma. Och jobbet. Det här är dina höjdpunkter. Det är bara där man är smart. Jobbet. Det är ju rätt rough. Nu när jag har varit semester och varit hemma och inte gjort så mycket. Så här.
Dina steg om dagen är väldigt låga den här veckan. Det mäter jag inte längre. Fy fan, nej. Då blir man bara ledsen på ögat. Den här veckan har det gått 0,79 kilometer. Okej. Okay. Nej, så är det. Jag har ju en smartklocka. En sån här Samsung S3-klocka. Och den typ mäter ju fotsteg och typ när du tränar och så. Mm. Jag åkte hiss. Och när jag var klar med hissåkande så var det bra simtur. Då hade jag simmat i 30 sekunder. Sick. Så hissfobin. Ja, att hjärtat slår snabbare. Och i och för sig, när man åker elskoter, då säger den också bra cyklat liksom. Då är jag på cykeltur så bara, yes, det är träningen då. Men mäter den inte pulsen eller? Jo, det kan jag. Han är så jävla rädd när han kör. Ja, har du jävligt hög puls 24-7 eller? Det har jag i och för sig. Men jag är konstant rädd för min egen skugga alltså. Ja, det är du. När Google Maps märker du ut vart man har varit och sånt där. Jag jobbade ju på en galleria, alltså köpcentrum. Mm. Mm. Alltså då fick jag upp, du är och shoppar. Och så fick jag upp typ 38 timmar i veckan. Bara. Ja, jo, jag shoppar 38 timmar i veckan, naturligtvis. Jag är inte på jobbet, men jag shoppar. Nu jävlar. Ja. Fan. Jag har aldrig shoppat hela mitt jävla liv ens. Du går på så här shopping sprees. Ja. Jag köper Prada-väskor och grejer, vet du. Nej, men bolaget. Det kan vara, kul på, att hoppa. Jag svarade på kundfrågor idag på bolaget. När jag gick därifrån, bara, har du tid att kunna svara på lite frågor om servicen på bolaget? Jag bara, absolut. Mm. Och svarade på den, så gick jag därifrån. Okej, var de bra? Det är inte, alltså grejen är, jag gick in, jag visste vad jag skulle ha, plockade det jag skulle ha, gick därifrån. Så var det en massa frågor, bara, fick du bra service? Jag bara, men... 10. Klassik. Ja, men alltså, vad ska jag säga? Dyker upp någon liksom anställd och slår en i ansiktet. Nej, men... Och sen kommer den där frågan, hur tyckte du det var? Vad är det för problem? 3 av 10. Det var ju så lite kul. Han är du vet, du, jag berättade den gången, jag kan ta det för podden igen. Eller jag tror inte jag har pratat om det här. När de frågade hur gammal jag var istället för att visa lägg. Nej. Han i kassan bara, du är 26. Jag bara, jag är 31. Han bara, du har levt ett bra liv. Fingergun. Ja, typ den. Så jag bara, tack, vill du se lägg? Eller? Bara, nej, det är lugnt. Så betalar jag vidare. Lite sak hände idag med. Han frågade inte efter ett lägg, han frågade bara, hur gammal är du? Jag bara, 31. Okej. Okay. Gud, han kan få sparken. Och om det skulle visa sig vara att du var typ en sån här kontrollant. För de där kontrollanterna är ju alltså på bolaget. Ah, ja. Så, bättre, vad heter det? Det heter någonting. Personal shop. Nej, inte personal shoppers. Det heter något sånt där i alla fall. Ja, det är typ fit-chefer undercover. Alltså, det är... Ja, precis. Fit-chefer undercover. Jag har alltid läget redo när jag står i kassan. För jag vet att jag kommer börja visa den då. Jag vet inte om man blev så slappa sig. För en av frågorna var typ så här. De frågade typ så här, tycker du att de motverkar chanser för langning? Jag bara, 7. Han frågade ju. Ja. Jag tänker inte säga vilket bolag det var. Jag är ingen snitch. Fan, stack. Podden kommer fram. Person har blivit sparkad på bolag enligt Bröl. Han får vara gäst. På grund av Bröl. Enligt Bröl. Han eller hon får vara gäst ifall det händer. Ja, får ni sparken och hemlös och allt sånt där. Ni får vara med det är en som obetald händer. Podd. Ja, när man får sparken då blir man också hemlös. För det är chefen så här, nej men nu, din prestation här på företaget har inte varit så bra och vi tänker inte gå vidare med den anställningen. Så vi tar också din lägenhet. Är det så man ser upp sig också? Ja, precis. Ja, tyvärr. Jag tar det här kontoret. Här får du ett däck till en husvagn så kan du börja bygga ett hem. Behöver en grund liksom. Skulle ni kunna tänka er att bo typ i en van och åka runt hela tiden? Så semestermässigt, absolut. Ja, semestermässigt faktiskt.
Alltså ni bygger om en vän till med en säng och allt ni behöver. Det ser ju jävligt mysigt ut, men... Alltså livsstilsmässigt, nej. Nej, det är nog väldigt ohygieniskt och jobbigt. Nej, men det är ju löst på ju. Alltså du har ju dunkar med vatten som du kan göra, tvätta dig själv med och... Nej. Nej, fan. Och dessutom är det något jag vill ha när jag vart jag är, det är en toalett. Ja, men det... Antingen så stannar du på mackar. Ja, oh, det är ju så jävla fräscht. Hellre det än att ha en hink. Vilket är det andra alternativet. Visst, en hink. Sitt och skotta en hink. Nej, men sen, jag menar, man kan väl typ plantera. Eller inte plantera, man kan ju gräva ner. Man, om du har, vad fan heter det, mulltoa. Det finns ju sådana som har typ påsar som stänger sig själva och grejer. Det är ju high-tech här. Ja. Så det tror jag är det minsta problemet. För mig är det typ dusch. För det blir bara kallvatten. Ja, nu har ju inte du någon dusch och du vet ju inte vad det är för någonting. Ska vi prata om det där, man? Vill du verkligen det? Vi har ju varit där, det. Vi hade det i första avsnittet. Är det? Ja, vi har pratat om din dusch, ja. Okay. För att Filip inte kan använda den, för han är lite som han är. Han har bara hemma och jobbat smart. Ja, och då var jag borta. Jag var precis, inte hemma. Precis. Fan, ditt borta smart. Var det därför du tog mig räkmacka? Ska vi ta upp det? Att vi planerar i september. Det gjorde vi förra. Ja, där försvann det. Men fast på riktigt. Nu är det ju spikat. Ja, det är ju faktiskt spikat nu i och för sig. Så. Då ser jag om bananen köper min biljett eller inte. Någon är skyldig, någon är en biljett. Inga namn, men bananen. Min swish är öppen. Kan han komma tillbaka nu? Så långt har du inte det kylen. Nej. Så jag tar 5 varv extra bara för att det ska verka längre bort. Äger du ingen kylbox eller någonting? Jo, men den kan är kan bara ställa det här? Ja, eller det. Herregud. Varför ska jag ställa min kylbox hemma hos dig för? Fair. Ja, alltså det jag håller med. Det bara, ja, jag håller med. Alltså nu nej, jag håller du med. Har ju inte hemma. Du med. Har inte hemma smart i alla fall. Fela det. Namba har ju inte hemma smart i alla fall. Det har vi konstaterat nu. Nej, jag håller med. Ja. Ja, och om ni blir lite irriterade att jag är borta 25 sekunder istället för 5 sekunder, ska jag pendla till Stockholm varje gång jag ska fylla på bärs liksom? Nej, absolut inte. Jag tycker, ha kvar din öl i kylen då. Ja. Du får vara borta längre om du vill. Ja, för det tar ju typ över 20 minuter att åka till Namba och hämta en öl fram och tillbaka. Ja. Vi kan ju börja varje avsnitt med att du går. Det blir en bra vilket som. Ja. Vilket som. Vilket som. Det vi har planerat. Ja. Vi kommer dra till partykryssningen. Vad heter den? Partykryssen. Partykryssen. Den med två blyga läppar som arrangerar, va? Precis. Ja. Vi var där förra året och det var jävligt kul. Så vi tänkte vi gör det lite igen. Och så spelade vi in i hytten. Med så stängd dörr det bara går. Vi kanske öppnar upp den, vi får se. Det hade varit kul att typ öppna upp sista halvan eller sista kvarten. Släppa in ännu mer misär som redan är nu. Ja, precis. Ja, det... Gurkan ska ju med. Det är liksom ett litet speciellt folkgrupp som är på de där ställena. Alltså det är typ eparaggar från Centralsverige liksom. Ja. Ja, det är väl 80% raggar i alla fall. Ja, men det, jag skulle nog säga att 30% av båten kommer från Dalarna. Var väl Värmland alla var ifrån? Ja, det är de andra 30%. Och sen så resten 40% är väl lite här och där. Ja, Dane var ju de enda norrlänningarna. Alltså. Ja, just det. 9 av dem från Gävle. Men vi är från Norrland, vi är riktiga män. Men jag var ju inte helt svensk. Ja. Så kul. För det som inte vet om den här storyn, så i början av båten så tänkte de här två håller på och röker. Så vi gick ut på däck och de skulle röka och vi kunde dricka lite bärs. Sitta och snacka lite som vi gör nu typ. Så kom det fram två kvinns och bara pekar på Dane från ingenstans. Och bara de fram till oss och bara, du är inte svensk va? Sån jävla icebreaker, bara what? Ja. Jag fick lite identitetskris igen, men det får jag jämt. Så.
Men det funkade ju för dem. Det funkade ja, det var för ju faktiskt en väldigt, väldigt bra icebreaker. Sen ja, det, att det de hade helt fel. Satte sig ner och... Jo, ja. Oh, men jag har aldrig hört förut att... Du är inte helt svensk, va? Men vadå då? Du söker typ tysk eller någonting för att ha gula glasögon på dig. Som tyskar har. Ja, alla tyskar har gula glasögon deras, på sig säkert. Deras rasism har befogenhet. Hmm. Oj, till och med banan gör så här. Ja, det var... Ja, det var lite liksom över gränsen där liksom, men... Det roliga är att relaterar de, eller menar de inte då typ Günther som då är svensk, eller? Antagligen. Ja. Det blir inte bättre. Ja, okej. Okay. Ja, jag har nog aldrig sett Till Lindemann med gula glasögon. I och för sig, varför fortsätter? Jag har ju bott fan i Tyskland, så jag borde väl kunna säga. Nej, jag har inte sett tyskar med gula glasögon. Inte en enda. Jag har inte tänkt på det. Jag har väl säkert sett något i periferin, men jag har inte tänkt på det. Nu tror jag att du inte alls har bott i Tyskland. Menar du att de hade förutfattade meningar? Ja. Nej. De slängde alla tyskar under taket. Nej. Inte igen. De slängde tyskarna under autobahn istället. Oj. Ja, under gula glasögon tror jag de slängde dem. Det var det de gjorde så här när de sa du ska in dit eller du ska in dit runt 1939. Har du gula glasögon? Okej, gå vidare. Noj, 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 sist gula glasögon. Auf den horisont. Ja. Men i Tyskland, det heter ju inte gulfärgade glasögon, det är ölfärgade. Nej, för öl på tyska betyder olja. Vilket är... Vilken färg brukar oljan vara när du häller den i motorn? Det beror på. Vad är det för färg? Ja, men, nu, jag bytte olja igår. Han är hemma, och den var ölfärgad. Ja. Ja, det var så roligt. Jag visste inte att öl var olja på tyska när jag flyttade ner. Så stod det rapsöl på en flaska. För det var rapsolja. Så bara, vad fan, vet du vad jag tror? Att det inte raps. Är olja. Att det är, något, det är olja. Ett tyskt ord. Inte ett svenskt ord. Olja. Jo. Det heter vänta, öl på tyska. Öl är olja på tyska. Alltså du säger olja. Ja. Ein olja. Nej, de säger ju ein öl. Men det säger de inte en olja. Nej, du säger, du man, säger, det säger ju att ingen. Det heter olja. Olja är öl på tyska. Nej, fan, tvärtom. Du är hemma okay. Smart, du kommer igen banan, banan. Den. Nej, men alltså namn, vänta, vänta, namn, nej, nej. Improv. Jag är en bartender, du ska köpa en öl. Vi är i Tyskland, vad säger du? Ein B. Nej. Fick dich deine große Hohensohn. Du ist zu drunken. Betunken. Si. Ich liebe dich. Halle klappe, Schweinhund. Oh. Du bist dein du kleine Schwul. Någon måste ju vara. Okej. Okay. Vi stannar där, vi behöver inte säga vad det betyder. Nej. Nej. Det betyder svullo på tyska. Ja, just det. Men ja, partykryss kul, yes. Ja. Hoppas vi ses där. Det här var kul. Det här är sjukt om någon kommer fram och säger att ni har en podd. Ja. Vi, ja, Icarus och allt sånt där. Men, jo, ja. Men hur många avsnitt lär vi ha då? Typ 10, 11, 12 någonstans där. Det är ändå i september. Ja, det är i september, ja. Det är sant. Ja. Det här var kul. Så klicka på like, klicka på dela till era vänner. Jag skulle vilja att alla lyssnare visar den här podden för sina mammor. Ja, för att vi är så jävla gull. Ja. Vill mamma se det här dock? Alltså jag är själv lite orolig. Men tänk så här, lyssna nu.
För att få bra så här, spridning och viral, då vill man ha kommentarer. Och vilka kommer skriva arga kommentarer om inte andras mammor? Det är sant, det har Filip erfarenhet av på Facebook. Men det är han som börjar. Yep. Nej, jag ser någon som har skrivit någonting från första början. Och sen ger jag mig på dem. Jag, för har, att de gjort fel. Hörru, jag har varit med dig en gång om det här. När vi snackade elskoter i Sundsvall. Ja, men det var inte jag som började. Inte heller. Nej, det var med här boomer som var knäpp i huvudet. Yep. Som skrev åsikter som är dum. Och då fick jag liksom på... Alltså, säga att de sa dumheter. Och jag säger inte dumheter. Alls. Ja, men det är så kul också när han skriver: jag har varit i Stockholm, jag vet hur det ser ut där. Jag bara, jag bor i Stockholm, jag vet exakt hur det ser ut. Så jag snackar fucking skit. Det är inte mig han pratar om nu. Det är någon boomer på Facebook som var lite arg att det var mycket elskoter i Sundsvall. Jag bara, bitch, please. Det blir elskoter överallt nu. Eller, va? Alltså, när det var som värst, var det förra sommaren, förra sommaren? Tyckte ni att det var mycket elskotrar som stod i vägen, felparkerade och sådär? Alla var ju parkerade vid en cykelplats. Eller hur? Jag såg aldrig någon som låg tvärs över vägen. Visst, det hände. Ja. Det var ju han som lyckades döda någon. Ja. Jag har inte hört den storyn. Det är helt sjukt. Han, jag tror han råkade köra in i någon eller någonting. En gammal man som typ dog eller blev väldigt skadad av det här. Och så skulle han stänga av sin så här, och springa därifrån. Så då tog han kort på den som han måste göra. Och han är med i bild. Han som ligger nere då, eller? Ni kan googla på det här sen. Men det är någon av dem så här, han är lite som banan. Han är smart, kanske smart hemma eller på jobbet. Inte så smart när han är ute. Under stress. Ja, typ. Det var helt sjukt. Det var sen efter det har blivit så här, vi har ju rutor här nu, även om ni också har det. Där bara såna får stå. Ja, vi har inne i stan, men utanför har vi inte det. Det är bara det är två rutor. De har nyss infört här att du måste ta kort på den när du parkerar den. Men det är bara ibland. Ja, jag har fått gjort det varje gång. Jag får göra det varje gång. Jag minns första dagen de släppte elskotrar här i Sundsvall, så kastade någon en i ån. Så man såg den alltid där på kartan. Den dog inte? Nej, den bara det är ju coolt. Mitt i ån. Man får ju komma med en stark magnet och bara... Nej, men så har jag ju här också. De slänger... Speciellt också, det var väldigt mycket sånt i Uppsala, tror jag. För det är ju studentstad och folk är fulla och de är dumma i huvudet. Ja. Jag har inte förstått det, men jag tror inte jag har vandaliserat någon gång på fyllan. Alltså, nej, på inte det heller. Alltså, jag har snott någon sån här vägkon bara för att det är lite skoj, liksom. Det är onödigt att vandalisera. Ja, men jag har alldeles snott en ångvält och kört in i en kyrka och liksom hållit på. Det var specifikt, men ja, nej, det är bra. Jag är stolt över dig. Jag vill att du ska veta det. Har inte bränt ner Gävlebocken. Jag har... Nej. Nej, jag tror inte jag har gjort något. Vissa har dragit en sjua på lite fel ställen. Såklart. Men, alltså inte, men det går ju bort i regnet. De flesta män har nog gjort det. Jag har en polare som... Där tjejer också faktiskt. Oh ja. Jesus Christ. Vi ska inte gå in på det, men Jesus Christ. Men också, vi har ju enklare möjlighet. Vi kan ju ta ett bra ställe. Tjejer, de bara, det går inte att göra. Så jag bara, sätter mig mitt på vägen. Det har jag sett flera gånger. Ja. Men jag blir lika fascinerad varje gång. Bara, wow. Ja, det, det var inga hämningar. Nope. Alltså, ska jag åka tåg eller sånt där? Jag får alltid någon sån här typ ångestattacker på något sätt. Eller går ner och, fan, tänk om jag ramlar på rälsen. Vad fan händer då? Kommer jag bli liksom stekt kyckling liksom? Jag tror att den här elgrejen har vi blivit skrämda att vara räddare för än vad det egentligen är. Men... Ja, men det är lika bra att vara rädd för. Exakt. Ja, jo. Precis. Gå inte ner. Respektera högspänningen. Enkel grej. Gå inte ner. Ja. Jag har ju sett flera videos. Ja, men jag har sett flera stycken som istället för att bara gå ner för trappan, gå bort, gå upp för trappan för att komma till nästa vagn eller spår, bara springer över. Det är så här... Ja. Du räddar vadå? En minut.
Ja, mm. med livet som insats. Skönt. Ja. Men på hur bra liv de har, det kanske är liksom någonstans värt någonstans. Liksom. Jag tror att de ja, har, vilket som. Jag tror att de har samma intelligens som banan. Hemma och jobb. Va? Ja. Ah. De har inte det ligger nog fan något i det du säger, banan. Jag tror många är så. Men, nej, alltså bara smarta hemma eller på jobbet. Eller både och. Mm, sen... Ja, men... Men när man är ute och festar och håller på eller så där. Ja, ah, nej, det här var inte den sprang över spår så där. Det är inte det är ja. Folk som är typ stressade och de är inte packade. Ja, nej, men är du stressad så är du oftast korkad samtidigt. Alltså ja. Du blir ju korkad av stresset. Ja. Jag kan ju säga fan, så jag var aldrig stressad. Jag tror inte heller jag varit. Jag kan bli att positivt stressad. Dana, du försökte säga saker nu, tre gånger. Vad vill du? Nej, alltså jag menar ju bara. Men vad var det du pratade om? Fuck you, käften. Låt han. Men alltså det värsta med det här. Förlåt. Välkommen bröl. Det är Namba och Bananen som pratar idag. Daniel är med på bild. Ja, jag är bara här för att ge reaktioner. Det är så vi får reaktioner. Men fuck you. Ja, det är sant. Men semesterfarare, semesterfolk, när folk tar semester, då lämnar de IQ:n hemma. Oh ja, 100%. Då blir de ju helt dum i huvudet. Men de tar ju semester från konsekvenstänket. Jo, men ja. Jesus Christ, du behöver inte fråga mig hur man andas. Ja, har någon frågat dig hur man andas? Exempel typ när man jobbar på hotell. Får okay. man många gäster på sommaren som kommer in och så har de frågor i högplural. Jag ska hämta en del bara. Plural. Okej, okay. Vad är den dummaste frågan du har fått som du kommer ihåg? Dummaste frågan. Den kan jag, den men kan jag. Du säger såhär, med det mest självklara svaret. Daniel, jag vet den dummaste frågan du har hört. Okay. Ha in det i tak. Men du har inte varit gäst hos mig. Har banan aldrig sovit på hotellet? Nej. Okej, okay, jag kan förstå det med tanke på att han bor i det jättelångt ifrån. Han har dykt upp. Nej, men jag är så på hotellet här i närheten, Sign. Det ligger bara gatan ner. Var det värt det? Jag bodde ju inte här då. Okej. Min dåvarande flickvän gav mig oss det på Allhjärtans dag när vi gick i typ nian. Ja, dummast fråga. Det är många dumma frågor. Jag vet inte vilken som är dummast. Alltså inte typ så här. Alltså... Oftast är det ju relaterat till alkohol. Okej. Men det är folk året om. Typ när vi stänger baren. Bara, varför gör ni det? Bara, svensk alkohollag. Ja, varför då? Bara, ja, men det är inga dumma frågor. Det är bara att de inte har koll. Annars är det ju parkeringsfrågor allmänt. Ingen kan läsa skyltar. Nej, men det är ju internationellt. Så att. Sen är ju faktiskt också parkeringsskyltar jävligt. Kan vara jävligt konstiga. Ja, jag kan ge dem det. Att Sundsvalls parkeringsskyltar var väldigt dum. De har ändrat dem nu för att de var för dum. Du får stå här förutom på udda dagar mellan klockan 13 och 14 på söndagar. Mm. Det är så jävla konstiga just med parkeringsgrejer. Men jag får sitta och ruva på frågan om den dummaste. Absolut. Jag har hört. Absolut. Något som jag är rätt hypad på är, bara för att nämna det, är nästa avsnitt. Jag har förberett en ganska stor grej för nästa avsnitt. Mm. Ja, det är första temat egentligen då. Ja. Men temat är ju nu. Det är ju öl. Alltså jorden runt på jo, öl. Jo, men jag har ju förberett en grej inför nästa avsnitt. Jag tror det kommer bli skitkul. Ja, det hoppas jag. Annars jag jävla. Ja, precis. Skit. Jag kommer bara säga dumma frågor som du har fått på hotellet. Det är det hela avsnittet. Får man stå eller här? Så är det bara... är det säkert? Får jag stå här? Ja.
Kommer jag få en bot? Nej. Är du säker? Nej, ja, det är jag ju inte, men... Vad är en ris? Vad är en ris? Det är någonting man kastar på bröllop. Mm. Ska kväva dem med ris nu, jävlar. Jävlar mycket ris behövs för att kväva ett brudpar, alltså. Två nävar, vad är det? 100 korn. Två nävar ris? Ja, runt 100 ris per hand. Du kan ju fortfarande hålla det så trycker det, alltså. Ja. Kväva kan du göra runt halsen också. Så bara du har lite ris runt i handflatan så kan du bara strypa. Det är kväva. Dead by ris, jo. Dead by rice light. Alltså den här ölen blir inte godare ju fler man dricker i alla fall. Jag är på sista nu. Ja, jag är också på sista. Den första gick snabbt. Den tvåan tog lite längre tid. Trean kan vi hålla lite på den. Den här är väldigt smaklös. Extremt så. Alltså den är smaklös på ett äckligare. Precis. Sätt. Den eftersmaken är inte äcklig, äcklig liksom. Jo, eftersmaken. Ja, men det är inte som att vi dricker lappenkult eller något sånt där. Fick jag säga äcklig, bara för att, inte för lappen. Lappen är fine. Jag tror att du kan halsa den här. Alltså ett svep. Men sen kommer den här smaken. Jesus, jag fick typ mycket fällning. Jag vet inte om ni hörde det. Men jag såg bara till kväll det. Dansk fadöl. Det är 9,90 plus pant på bolaget. Köp mig, bro. Abro är bättre faktiskt. Köp Abro. Det är det som är problemet med alla så här billig öl. Är att Abro ligger lägst. Och den är... Det finns ord. Den är kravlös. Den är inte god. Men den är inte äcklig. Nej. Den har ingen dålig eftersmak. Den är jävligt tråkig som öl. Men den är fine. Mm. Den skadar ingen. Om man typ visar 5-6 stycken så är man ganska less på det. Öl som öl. Du dricker den för att du vill dricka öl. Då är det bara... Ja, men precis. Du kan... varannan Abro. Skit i vattnet. Nej. Ta varannan Abro. Nej, men förstår vad jag menar. Hör det här. Ja. Om du köper, vi säger att du köper ändå ganska halvdyr öl, vi säger 25 spänn burken. Det är ändå mer än liksom. Då kan det vara bra att ha en Abro varannan gång. Och då typ halverar man priset lätt. Ja, det gör det ju naturligtvis. Men och samtidigt kanske du lättar ut det, för 25 kronors öl brukar vara ganska tunga öl, så du vill inte trycka i det för mycket. Precis. Sådana på kort tid. Exakt. Vi hittade, vi hittade en burk här nu när vi var ute och kollade sist förut. En burk för 99 spänn. En kort burk. Omnipollo. Omnipollo? Vad fan är det för något? Okej, vi kommer köra Omnipollo Leon någon gång sen. Den är ganska stor. Den kostar 50 spänn. Men det är en ganska stor glasflaska. Den är så jävla bra. För det priset. Ja, men det är typ en 70 centiliter. Mm. Den har en sån här kork. Jävla bra öl. Tror jag har testat någon sån. Den har en blå etikett. Är den... Nej, vänta, det är en annan. Jag har testat en sån här jävel med en 8 på, tror jag. Också blå etikett, men... Kan vara. Jag tror det. Säker. Typ Leffe eller något. Fast jag tror korken var sån där, ni vet, klassisk gammal saftflaska. Som måste fälla upp en jävla metall. Aha, typ som en grolsch. Ja, men det är ju Leffe. Det är så här belgisk så där munkör typ. Ja, grolsch har ju så, eller fan den heter. Den här gröna... Kanske den har... Alltså den är jävligt god, men den är jävligt tjockörd. Det är tjockörd, det är typ... Det tycker inte jag om. Jag hatar typ stout. Alltså det är typ nästan till typ filmjölkens svar på mjölk. Det är typ där någonstans man hamnar. Men alltså att den blir lite tjockare på grund av det. Vad drog du för jämförelse? Vad fan är bilmjölk? Filmjölk. Filmjölk. Jag hörde också bilmjölk. Bilmjölk, absolut. Nu ska vi mjölka en Volkswagen. Okej.
Det är när du gör oljebyte. I och för sig, det har Tyskland gjort nu 90 år. De har mjölkat Volkswagen, så det bara sjunger om det. Men ja, jo, men har de något så här hög- eller lågprismärke? Typ Volvo har ju Polestar, eller Nej, jag kan ingenting om bilar. Okej, okay. Ja. Jag vet inte var de placerar Volkswagen. Är det ett lågpris, mellanpris, högpris? Låg och mellan. Ja, alltså det är fortfarande tysk kvalitet, så att det är oftast väldigt bra kvalitet på bilen. Ja, men det är väl ett lågpris som har blivit mellan, med tanke på att det är bra grejer liksom. Alltså Volkswagen är ju designad av en viss person, och Volkswagen på svenska betyder folkets bil, alltså folkets vagn liksom. Alltså det är Das Auto. Alltså, jawohl. Och den är ju till för att folk skulle kunna ha råd med en bil. För typ på 30- och 40-talet hade ju inte alla råd med bil liksom. Volvo. Ja, jo. Men Volvo har ju blivit nu högpris. Det är ju premiumbil nu. Ja, nu. Vi sålde Volvo till Kina, och sen så har de pumpat ut högbilar som är jävligt bra i och för sig. Ja, den sista svenska modellen. Ja, Volvo ligger finns ju fortfarande i Sverige. Alltså fabriken är fortfarande här. Den är ju i Göteborg. Ja, jo. Ja, Saab också. Det är väl ingen som kör Saab längre? Jag tycker att en Saab 9-5 eller 9-3, kommer ihåg, att de är snygga framifrån. Ja. Jag gillar det med deras headlights. Jag tycker det är skitsnyggt. Ja, de är charmiga. Ja. Men när folk köper nya bilar, de köper ju Kia och Hyundaier och Toyoter och sånt. Jag tror där, Kia är det mest populära just nu. Det är ett lågprismärke. Ja. Men det är bra bilar. Jag har sett väldigt många japanska märken dyka upp mer också. Med Subaru, Toyota. Ja. Toyota är alltid för Mitsubishi har försvunnit lite. Vill du veta det? Vet att Kamasaki, Lexus. Är japanskt märke. Men de försökte att skulle låta amerikanskt, och det skulle vara Lexus är jag måste kolla upp det. Det är ett lågprismärke till ett annat bil. Eller så är det högpris. Lexus owned by. Vad sa du precis, Filip? Jag har inte sagt något. Lexus är Toyota. Ja, det är okej. Det är därför jag tänkte säga att alla bilmärken har ett annat märke som är typ antingen lågpris eller deras dyra. Volvo Polestar till exempel. Toyota, Lexus. Det jag gillar med Toyota, att varje terroristorganisation någonsin kör Toyota-bilar. Alltid. Aha. De glider alltid runt i Toyota. Ingen aning om. Och så har de maskingevär på, och så gör de om dem till typ självmordstrucks och sånt där. För de går ju aldrig sönder. Du kan ju misshandla en Toyota till döds, så det kommer ändå få gå. Jag har aldrig kopplat den. Det är ganska bra marknadsföring av dem då i så fall. Ja, men det var ju Top Gear tog ju med en Toyota. De släppte den från typ 10 meters höjd. De satte eld på den, de dränkte den, de krockade med den. Alltså det var ju knappt något kvar av bilen. Det såg inte ut som en bil. Den funkar. Det blev en Lexus. Det blev lite låg pris efter det. Jag tror att Lexus är deras högpris. Återförsäljningsvärdet. Och tala om jag tänker ta det här i slutet av. Vi börjar närma oss slutet av avsnittet. Vi har väl kanske några 10 minuter kanske kvar. Jag är klar med mina danska nu. Men när vi snackar barbecues, då köpte jag lite long drink. Det är fan lite PTSD att kolla på dem där. Gud. Nej, något som är PTSD är den här jävla Santé med päron. Nej, Lennart är bra. Jo, men fan vad vi var sura i halsen dag 2. Ja, jo, det var vi i för sig, men alltså problemet med den där longdrinken, alltså först och främst är den ju aldrig kall när det är på midnattsfärjan. Den kommer alltid vara pissljummen. Och det är ganska låg alkoholprocent på dem, va? 5-5. 5-5. Mm. Ja, då är det inte så himla farligt. Men man blir ju mer sockerkickad på det där. Då. Jag menar, vi var ju lite desperata på färgen. För vi köpte ju kylda Budweiser. Bara för att det var kylt. Gjorde du? Ja, jag köpte ett sexpack. Så jag tror ni köpte också ett. Jag tror inte det.
Ja, jag hade Budweiser. Ja, och Budweiser är ju... Ja, det är en flaska vatten. Det är lite som dansk fadöl. Ja. Utan äcklig eftersmak, men, så absolut ingen smak alls. Nej. Men då måste jag lite... På något sätt måste jag nästan ge cred till Budweiser. Jag kan nog föredra en Budweiser för... Ja, jag tror fan den är bättre än den här. Jag tror att... Jag skulle nog säga att Budweiser... Den är läskande. Budweiser är den bästa ölen för beer record. Och du kan ju halsa och hålla på. Ja, den är enkel att halsa, sant. Ja. Men den är ju väldigt... Alltså, den är typ svalkande. Den är ju inte krävande att dricka. Det är liksom... Grosshandlaren är ju lite som Budweiser på det sättet. Ja, men det är en amerikansk... Man kan tycka i sig ganska många. Ja, men det var ju som Oscar sa, det är som vatten. Ja. Det är en amerikansk corona. Ja. Vet ni varför man har lime i flaskhalsen? För att den inte smakar någonting. Mm-mm. Annars. Det är inte för smakens skull. Okej. Okay. Det är för att inga flugor ska flyga in i ölen. Det är grundanledningen. Okay, ja. Inga flugor ska flyga in i ölen. Flyga absolut. In i ölen. Ja. Flugor. Mm. Passar det för fluga? Flugor. Nu börjar det blir lite dansk där. Dansk. Ja, dansk färg. Vad annars då? Så vi taggade på partykryssen. Ja. Ja. Något mer? Jag ska på ölfestival på lördag, så det blir lite spännande. Trevligt. Förhoppningsvis testa något nytt, coolt. Ja, det blir lördag innan det avsnittet kommer. Så att när de lyssnar har du varit där. Ja, men då näst då, alltså avsnitt 5 då, då kan jag ta upp det. Ja. Men ja, det men alltså känner ni är ni ute efter bärs, går ni förbi hyllorna på bärs, ser ni dansk fördel, säg nej och gå och ta en Ebro. Om det alltså är det pengabrist. Alltså det är därför man köper en sån här öl. Har du lite pengabrist, du kanske inte rårik, kanske man inte ska säga här. Men alltså, här, jag tycker verkligen att det är värt att köpa en Ebro. Alltså, oavsett. Ja. Ja. Dansk fadöl. Jag ger den här nästan 3 av 10. Vi måste ha en ny dansk öl nästa gång. Den här är gjord i Sverige. Carlsberg. Absolut, absolut. Eller så hittar vi någon rolig dansk öl. Som kanske har någon... jag vet inte, vad säger ni? Deepa. Sant. Dansk fitta. Vi borde ju bara hitta roliga varianter av allihopa egentligen, men ja. Mm. Inte bara, ja, det vi klassiska kan ju, måste ju tjej köra, men. Vi kan fråga, vi har ju ändå en vän som har bott i Danmark. Om hon kan någon så här som vi borde prova liksom. Ja, hon har gett mig ett öltips en gång. Det smakar fruktsallad. Ja, men hon kan säga en bra lager. Ja, hon hade ju tips faktiskt. Vi får höra med henne. Ja men den där jävla... gud. Men det är väl avsnitt 3 måste slut för idag då. Så... Ska vi börja podden med det där sluddret? Nästa avsnitt. Nytt avsnitt. Dagens bröd. Dansk fadöl. Tack för idag.